Välkommen till Svensk diktamen. Idag pratar vi om mänskliga rättigheter i Sverige. Vi går igenom vad mänskliga rättigheter är. Vi tittar på FN:s deklaration. Vi pratar om jämställdhet. Och vi lär oss om barns rättigheter. Vi tar också upp minoriteter, HBTQI och arbetet mot diskriminering. Vi börjar från början. Mänskliga rättigheter gäller alla människor. Alla har samma rättigheter. Det spelar ingen roll vem man är. Den svenska regeringsformen skyddar dessa rättigheter. Den säger att alla ska kunna delta i samhället. Alla ska behandlas jämlikt. Ingen får diskrimineras. Diskriminering på grund av kön är förbjudet. Även hudfärg, etniskt ursprung och religion. Även språk, funktionshinder och sexuell läggning. Och ålder. Efter andra världskriget bildades FN. FN står för Förenta nationerna. FN skapades för att förhindra krig. Och för att skydda mänskliga rättigheter. År 1948 kom FN:s deklaration. Det är en förklaring om de mänskliga rättigheterna. Den har 30 artiklar. Den säger att alla människor är födda fria. Alla är lika i värde och rättigheter. Här är några viktiga rättigheter. Alla har rätt att säga sin åsikt. Alla har rätt att arbeta och vila. Alla har rätt att gå i skolan. Alla har rätt att fly och söka skydd i ett annat land. Alla har rätt att tro på vilken religion man vill. Man får också välja att inte tro alls. Alla har rätt till en nationalitet. Ingen får frånta sitt medborgarskap utan laglig anledning. I Sverige finns diskrimineringslagen. Den förbjuder diskriminering. Lagen skyddar mot sämre behandling på grund av kön. Också ålder, etnicitet och religion. Och sexuell läggning och funktionsnedsättning. Nu pratar vi om jämställdhet. Jämställdhet betyder att kvinnor och män har samma rättigheter. De har också samma skyldigheter. De ska ha lika mycket makt att påverka samhället. Här är några exempel på jämställdhetsarbete. Sverige vill ha lika många kvinnor och män i politiken. Det finns lagar om lika lön för lika arbete. Skolor arbetar för lika möjligheter för alla. Föräldrapenningen gör att båda föräldrar kan vara hemma med barn. Staten uppmuntrar föräldrar att dela på ledigheten. Vi går vidare till våld och förtryck. Våld i nära relationer är brottsligt. Hedersrelaterat våld är också förbjudet. Sverige har en samtyckeslag. Det betyder att sex måste vara frivilligt. Det gäller även inom äktenskap. Barnäktenskap är förbjudet. Det är när någon under 18 år gift sig. Sexköpslagen gör det olagligt att köpa sex. Straffet riktas mot köparen, inte mot den som säljer. Nu pratar vi om barns rättigheter. FN har en barnkonvention. Den skyddar barns mänskliga rättigheter. Sedan år 2020 är barnkonventionen lag i Sverige. Barnkonventionen säger flera viktiga saker. Politiker ska fråga barn vad de tycker. Det gäller innan beslut som påverkar barnen. Domstolen ska fråga barnet vid skilsmässa. Kommuner ska tänka på barns bästa när de bygger. Sjukvård och skolor ska motverka diskriminering. Allt våld mot barn är förbjudet. Det gäller i hemmet
och i hela samhället. Sverige var först i världen med att förbjuda barnaga. Det var år 1979. Nu kommer vi till minoriteters rättigheter. Sverige har 5 nationella minoriteter. De är judar, romer, samer, sverigefinnar och tornedalingar. De har rätt att använda sina språk. Det gäller i kontakt med myndigheter. Och i förskola och äldreomsorg. Samerna är också ett urfolk. De har en lång historia i norra Sverige. Området kallas Sápmi. Samerna har ett eget parlament. Det heter Sametinget. De har rätt till renskötsel. Nu pratar vi om HBTQI-personer. HBTQI är ett samlingsnamn. Det står för homosexuella, bisexuella och transpersoner. Också queera och intersexpersoner. Diskriminering av HBTQI-personer är förbjudet. Alla har rätt att leva med vem de vill. Det är tillåtet att gifta sig med samma kön. Personer med funktionsnedsättning har också skydd. Det finns lagar mot diskriminering. Lagar ska ge lika möjligheter att delta i samhället. Till sist. Arbetet mot diskriminering. Diskrimineringsombudsmannen förkortas DO. DO är en myndighet som arbetar för lika rättigheter. BO ser till att diskrimineringslagen följs. Arbetsplatser och skolor ska arbeta mot diskriminering. Hatbrott är brott mot personer på grund av grupptillhörighet. Hatbrott ger strängare straff. Nu sammanfattar vi. Mänskliga rättigheter gäller alla. FN:s deklaration från 1948 slår fast detta. Sverige har lagar mot diskriminering. Jämställdhet mellan könen är ett viktigt mål. Barnkonventionen är svensk lag. 5 nationella minoriteter har särskilda rättigheter. HBTQI-personer och personer med funktionsnedsättning skyddas. DO arbetar mot diskriminering. Det här var mänskliga rättigheter. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa avsnitt.